Ny match väntar, Redbergslid hemma först och främst. Vad tar ni med er från matchen senast i Partille mot Sävehof? Det är fortfarande att vi har bra inställning och attityden är ju fortfarande bra. Sen att vi inte kommer åt Sävehof riktigt bakåt, utan vi måste upp lite mer i försvaret för att få de här lite enklare målen i första och andra fas. Det är det vi tar med oss till RIK-matchen. Det förväntas komma över 3000 åskådare imorgon. Gratis match kan bli ett skönt tryck. Ja, det är det här vi väntar på, liksom, att få in folket i arenan. Och det, med den nya klacken och den gamla klacken, så hoppas jag på att det blir ett riktigt bra ljudkuliss imorgon också. Det kan vara en grej som kanske höjer laget, att man får lite mer energi och mer boost överlag. Självklart är det så. Att spela inför fulla läktare, det är det alla idrottsmän längtar efter eller vill göra. Och kan vi få den traditionen i Eskilstuna, så vore det himla kul. På tränarhåll så ser det lite annorlunda ut nu när Janne är iväg med damlandslaget och spelar VM. Hur ser det skillnaden ut? Skillnaden är att jag känner mig lite mer ensam. Nej, men så är det inte, utan vi har jättefina killar i laget som tar stort ansvar och har ledaregenskaper. Nu har vi Marcus Ekman som hjälper till på bänken nu när han är långtidsskadad. Det finns många andra ledare inom laget, så det är som vanligt egentligen, bara att inte Janne är med. Om vi ser mer handbollsmässigt, vad kommer krävas mot ett lag som Redbergslid som står till motståndet? Det vi har pratat om och kommer alltid att prata om, det är vår attityd och vår inställning till sporten. Det är det vi, och beteende, alltså hur vi beter oss. Men alltså, det är det, inställning är det. Vad säger de om motståndet? Ja, det är bra, RIK är bra. Sen har vi haft lite lätt för dem de senaste matcherna, i alla fall borta tycker jag. Och då får man inte slå sig till ro, utan det handlar liksom om att komma med den här inställningen och attityden till matchen, och då tror jag att vi har alla goda chanser att vinna. I övrigt, hur ser det ut i laget? Några skador mer än Marcus Ekman? Ja, det är lite smått fortfarande på Erik Persson som inte vet status riktigt än, om han kommer vara med eller inte. Och Edvin Jobark har också lite småkänningar, så får vi se om de är med imorgon.